Välkommen till Polarön. Ön där alla är polare. Polare som gillar att prata om sånt som är viktigt. Varje vecka kommer agenten till Polarön med ett viktigt ord från Bibeln. Idag är det Ayman och Sara som står redo att ta emot agentens kuvert. Örnen har landat. Där är agenten! Där är hon. Hej! Hej. Här är det viktiga ordet. Tack. Tack så mycket. Hej då. Spännande. Förlåt varandra liksom Gud förlåter er. Bibeln. Förlåt och förlåt. Det är inte alltid så lätt att förlåta. Jag och min kompis Josefin brukar aldrig bli osams. Jag har mycket roligare dataspel än dig. Men så plötsligt en dag så var vi det. Jag har mycket bättre än dig. Nej, det har du inte alls. Osams. Vems fel var det egentligen? Kunde jag ha gjort annorlunda? Fast nu har jag lovat att aldrig säga förlåt till Josefin. Snälla Gud, förlåt mig. Det var ju faktiskt Josefin som började. Nej, förlåt. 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 Ska du spela dataspel? Jag måste i så fall. Okej, kom. Brukar ni ofta bråka? Nej. Det verkar som du gillar dataspel ganska mycket. Mm, yeah. Här är våra polarprater. Jessica, Luisa och Adam. Brukar ni säga förlåt när ni har bråkat? Alltså jag och min kompis, vi brukar säga varannan sekund så är vi ovänner och varannan sekund så är vi liksom vänner. Och då, vi blir vänner utan att säga förlåt. Så det är ju bra att man blir vänner utan att säga förlåt. När jag och mina kompisar bråkar till exempel om små saker, ibland kan vi bråka om jättesmå saker, så här töntiga saker. Men så när man inte tycker det är så märkvärdigt så kan man säga förlåt. Då brukar jag säga förlåt rätt ofta, för jag tycker det är så onödigt att bråka om det. Jag brukar i alla fall vara tvungen att säga förlåt till tjejer. Alltså tjejer, de har så underliga saker för sig. De sitter jämt upp och viskar. Och har värsta hemlisarna ihop. Såklart man blir nyfiken. Och arg när man inte får vara med. Man kan bli jättearg. Ojsan. Sen får man dåligt samvete och ont i magen. Att säga förlåt, det är svårt. Det enklaste
kanske bara gå fram och säga förlåt. Och då är du kär i tjejerna bara för att du puttar dem, eller? Nej, de drog ju ner mig från stången. Vadå, du fattar att de vill vara i fred? Ja, de tjejer har hemligheter. Ja. Visste inte du det? Tycker ni att det är svårt att förlåta? Alltså, jag och min brorsa, vi spelade volleyboll med några andra. Och då så började vi bråka. Och då, så jag kan inte låta bli att säga förlåt. Jag bara måste säga förlåt. Jag vet inte varför, men det bara är så. Jag tycker också som Jessica att ibland måste man nästan bara säga förlåt och kan inte hålla på så inte säga förlåt. Jag tycker att vuxna är svårare att säga förlåt. För de träffas ju inte lika mycket om man tänker på det. Vi ska snart prata vidare om det här förlåta. Men först kommer en låt. Och det är Glenn och Ben i deras låtverkstad. Om man är dum och kanske retas, då ska man lägga om. Annars blir den andra väldigt, väldigt ledsen. Man måste sluta med att mobbas, för det blir värdelöst. Då får man ingen kompis, man blir ensam. Så vet ni, du. Så säg förlåt, fast det är svårt. Glöm det där som bara besvär. Ge snällheten en chans, tänk om den inte fanns. Om man är taskig eller tyken, då ska man lägga av. Annars är man ingen kompis, man blir ensam. Man måste sluta med att mobbas, för det är meningslöst. Då är man ingen kompis, man blir ensam. Så vet ni, vad gör man? Så säg förlåt, fast det är svårt. Glöm det där som var besvärt. Ge snällheten en chans, tänk om den inte fanns. Alltså jag tycker vuxna också är så här jättesvårt att vara vänner och förlåta så här. För min kompis föräldrar, de kan inte ens prata i telefon med varandra. Eftersom de bråka. Det är jättejobbigt för henne och hennes lilla syster. Jag tycker det är föräldrar som bråkar mycket och så som har barn. Det kan liksom kan vara svårt för barnen också att höra på när de bråkar. Så, ja. Tycker ni att man kan be Gud om förlåtelse? Jag brukar alltid be
efter stora bråk om förlåtelse. Men jag brukar aldrig be efter små bråk. Jag vet faktiskt inte varför. Jag vet en som kan förlåta. Jesus. Han förlät till och med de som dödade honom. Tack Gud för allt roligt att jag göra. Det är jättekul, ja, nu ska du få höra. Hej, jag heter Kina och jag kan gå på fel håll på tårna. Veckan är ju påsk. Då ska man äta mycket ägg. Varmt välkomna till polarens eget äggrace. De tävlande består av Ayman och Sara. Det går ut på att man ska äta så många ägg som möjligt på en minut. På era platser, färdiga, gå! Ja, Marilla. Okej, nu tittar vi på en film vad påsken egentligen handlar om. Det var år 33 efter Kristus. Jesus blev korsfäst av dem som inte ville tro att han var Guds son. När Jesus hängde på korset sa han om dem som korsfäste honom: Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Jesus dog på korset och hans lärjungar sörjde. Men historien slutar inte där. Så här berättar Jesu lärjunge Matteus om vad som hände sen. På kvällen kom Josef, en rik man från Arimatia, som var lärjunge. Han gick till Pilatus och bad att få ta hand Jesu kropp. Och Pilatus gav order om att den skulle lämnas till honom. Josef tog kroppen och lindade in den i en ren linneduk och lade den sedan i en grav som han låtit hugga ut i berget. Innan han gick därifrån rullade han en stor sten framför ingången. Maria från Magdala och den andra Maria var där. Dagen därpå var det sabbatsdag. Då kom översteprästerna och fariserna till Pilatus. Vi har kommit att tänka på att denne lögnare en gång sa att han efter 3 dagar skulle komma tillbaka till livet. Därför ber vi dig se till att graven förseglas till och med 3:e dagen så att hans lärjungar inte kommer att stjäl kroppen och sedan säger att han kommer tillbaka till livet. Då blir det sista bedrägeriet värre än det första. Här har ni vakter, svarade Pilatus. Låt dem bevaka graven så gott de kan. Då förseglade de graven och placerade ut vakterna. Tidigt på söndagsmorgonen, alltså dagen efter sabbatsdagen, gick Maria från Magdala och den andra Maria ut till graven. Då blev det en våldsam jordbävning. En herres ängel kom ner från himlen och rullade undan stenen och satte sig på den.
Hans ansikte lyste som blixten och hans kläder var vita som snö. Vakterna blev skräckslagna när de såg honom och de föll ner till marken. Sedan talade ängeln till kvinnorna och sa: "Var inte rädda. Jag vet att ni söker efter Jesus, han som blev korsfäst. Men han är inte här. Han har återvänt till livet. Och kom och se var hans kropp låg. Skynda er nu att berätta för hans lärjungar att han har uppstått. Att han går före till Galileen för att möta dem där. Det är mitt budskap till dem." De skyndade sig från graven. De var fruktansvärt uppskrämda men samtidigt glada. De sprang för att berätta för lärjungarna. Plötsligt stod Jesus framför dem. "God morgon!" sa han. De föll till marken och fattade om hans fötter och tillbar honom. Sedan sade Jesus till dem: "Var inte rädda. Gå och säg till mina bröder att de ska komma till Galileen. Där ska de få se mig." När kvinnorna gett sig iväg sprang några av vakterna in till staden. De berättade för översteprästerna vad som hade hänt. De sammankallade då till ett möte med alla de judiska ledarna och man beslutade att vakterna skulle mutas med en stor summa pengar. "Säg att ni sov när Jesu lärjungar kom och stal kroppen." Och om landshövdingen får höra om detta så vet ni att vi står på er sida och allt ska ordna sig till det bästa. Vakterna tog emot pengarna och spred sedan ut denna historia. Sedan gick de 11 lärjungarna till det berg i Galileen där Jesus sagt att de skulle träffa honom. Där tillbad de honom. Men många var inte riktigt säkra på om det verkligen var Jesus. Och då sa han till dem: "Av Gud har jag fått all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut i hela världen och gör alla folk till mina lärjungar. Och döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att leva på det sätt jag sagt er. Kom ihåg att jag alltid är med er tills tidens slut." Varför åt jag så mycket ägg? Påsken handlar inte ens om ägg. Mår du bättre nu? Ja, lite. Jag ska nog aldrig mer äta så mycket ägg. Kan du inte skala här åt mig? Åh, vad äckligt! Det var ju rått! Förlåt. Jag lovar att jag bara ska göra änglahus i framtiden. Thank you.
här i Uppsala verkar gå åt väldigt mycket papper, i alla fall i det här rummet där det sitter två tjejer och skriver och skriver och skriver. Kan det vara ett änglahyss? Jag vet, till Anna. Ja. Vad skulle hon göra? Stå på henne och tänkte jag rita henne, för att det egentligen var ju en volta. Ja, det är det. Hej! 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 Änglareporter, vad bra att du kom. Jag kommer på ett jättebra änglahus. Är det här ett änglahus alltså? Ja, vi ska göra diplom till alla i klassen. Diplom till alla i klassen? Det är ju väldigt snällt. Alltså, varför ska ni göra det? De behöver muntras upp lite. För alla behöver ju få känna att de är duktiga på någonting. Mm, det skulle jag också vilja ha, ett diplom. Lite sådär huxflux. Alltså, det... blev det fel? Vad har ni gjort för diplom då? Förutom de som blir fel. Det här, jag kan visa Cecilias. Diplom tilldelar Cecilia för att du är så duktig på att simma. Mm. Ni skulle se henne i vatten, det skulle gått jättesnabbt. Ja, när jag försökte kråla så sjönk jag bara. Är det här redan klasslista? Ja. Vad heter det? Jag tar den här, Gunnar Hammar. Vad kan man säga om honom? Ja, han är en väldigt bra kompis. Ja. Vad ska vi göra till att visa? Du, det är helt solklart. Hon är mästare på att baka semlor. Ja. Semlor. Kommer du ihåg när Lovisa tog ledigt från skolan bara för att baka semlor? Ja, så bjöd hon hela klassen på semlor sen. Vad bra, en semmeltjej i klassen. Ja. Nu har du gjort ett åt Lina, va? Ja, så här. Diplom, tilldelas Lina för att du är så rolig och ibland fnissig. Jag tror jag vet vad han får diplom för, han är bra på att sjunga, va? Ja, han är jätteduktig. Vad heter han? Kristoffer. 25, 26, 27. Det var alla. Men fröknarna då? Jag vet vad Marianne kan få. Hon brukar alltid spela dragspel. Ängel på stormande där. Nu är alla klara, va? Ja. Då går vi till skolan imorgon och delar ut resten. Yes. Nu ska vi dela ut diplom till klassen. Det första diplomet går till... Diplom till lilla Sofia för att du är så bra djurvän. Och nästa diplom går till... Diplom till lilla Anton för att du är så cool. Och det sista diplomet går till... Diplom tilldelas Marianne för att du är så duktig på att måla, spela dragspel och teater. Fast det är en sak kvar faktiskt. Jag har två glorior. Tycker inte ni att det här var ett väldigt bra änglahus? Ja! Just det, Emily. Miriam. Hej då! Hej då! Hej då! Nu är programmet slut för idag. Adressen till vår hemsida är www.polaron.nu. Där kan ni också chatta vidare om dagens ord. Förlåta. Sara. Förlåt. Ayman. Förlåt. Hej då!